När det kommer till att skapa drinkar från grunden så börjar det ofta med vilka råvaror du vill använda och en idé om hur den färdiga drinken ska upplevas. Under hösten så fick jag i alla fall i uppdrag att skapa sin signaturdrinkar till den kolsyrade och ekologiska dryckesserien Organics by Red Bull. Serien innehåller smaker såsom tonic, Purple Berry, Ginger Beer, Viva Mate, Bitter Lemon och Simply Cola där var och en utgör grunden i sex välkomponerade drinkar med helt olika uttryck. Tänk ingefära och äpple. Espresso och kolanöt, eller för den delen björnbär och vanilj. Drinkarna presenteras i egna separata avsnitt här på kanalen... ...och recepten finns som vanligt sammanfattade i slutet av filmen och under avsnittet... ...med relevanta länkar till både verktyg och råvaror. Kollens en drinkfamilj som bygger på en spritbas, en syra, en sötma. Någonting bubbligt på is i ett högt glas. Och det är en väldigt tacksam drinkfamilj att använda sig av... ...när man vill ta fram en ny drink då helt enkelt. Och precis så har jag tänkt. I skapandet av naturdrinken för Bitter lemon här. Och då kan det vara bra att känna till för att en Bitter lemon det är liksom som en lemonad men... Den är kryddad på ett sånt sätt så att den blir liksom besk. Vilket är någonting som jag tycker är en stor fördel i drinkar. I det här fallet är den kryddad med kasiabark så den får en väldigt stor smak liksom. Som blir väldigt intressant att jobba med i drinken som jag har skapat här. För utöver Bitter så kommer jag jobba med... Citron och socker då som är en grund i princip varje. Kollens Lite, lite flingsalt. Jag kommer krydda upp, eller då smaksätta, med lite gurka för att liksom få en liten smakutmanare... ...men som funkar fantastiskt bra i en Collins. Och det skulle jag säga är styrkan med just den här drinkfamiljen... ...att det är väldigt lätt liksom att smaksätta efter egna preferenser... ...efter säsong eller... ...ja, det är lätt att vara kreativ med helt enkelt. Det kan vara härligt med den typen av drinkfamilj. Och med det så tror jag att vi tar och blandar drinken. En Collins kan byggas direkt i glaset men jag gillar att skaka den. Speciellt när jag ska smaksätta med till exempel gurka för då kan jag skaka ut smakerna ordentligt. Så jag börjar med en shaker. I där går jag på med 2 cm sockerlag. 50-50-lag. Lite gurka. Tre bitar nånting, ett par centimeter. Och sen så citronjuice, färskpressad också. 3 cm färskpressad citronjuice. 5 cm. gin. Och vill man ta det här ännu längre så kan man ju fundera på vilken kryddsättning man vill att ginen ska ha. Den här är kryddad med gurka så jag antar att det kommer liksom boosta upp smakerna ordentligt här. Och sen då självklart... ...lite salt. En nypa nånting. Nu ska vi inte liksom tänka att den här drinken ska bli salt på något sätt. Jag går inte in och saltar upp smakerna så som man gör i matlagningen till exempel. Utan rundar av bäskan, lyfter smakerna lite grann. Så det får verkligen inte bli för mycket för det kommer inte passa bra här. Utan en snår nypa salt då helt enkelt. Skakas upp här nu med ordentligt mis så att... Jag verkligen krossar gurkan. Kan använda en muddler eller liksom någonting annat för att mosa gurkan. För det är viktigt här så att det inte bara ligger med liksom och, och släpper lite smak. Så smaka mycket här. Och nu har jag gjort så här. Att jag har förberett ett glas. Med is. I frysen. Garnityren på plats. Gurkslicer som jag har lagt på insidan här. Och det har jag gjort därför att det är ju något av det pilligaste man kan hålla på med, att garnera liksom med såna gurkslice. Det tar ett litet tag. Och det är ingenting som jag vill göra liksom framför gästen för det kommer ta liksom för lång tid. Så då kan det vara fördelaktigt att när tid finns så gör man sina gurkslice, fyller glaset med is, in i frysen. Skicka på lite Bitter lemon i shaken här. Så vi får med alla smaker ordentligt. Innan drinken toppas upp. Och här har vi alltså drinken. Det här blir ju en väldigt lättdrucken drink. Inte spritig på något sätt. Mycket, mycket syrlighet. Beskan gör sig väldigt bra här också. Det gör att det här blir en... Ja men, det blir en kollins med, med ganska mycket smak i liksom. Och gurkan såklart, passar ju väldigt bra. Gurka är ju grymt till citrus generellt så att... Med det så hoppas jag att ni har tyckt att det här har varit ett värdefullt avsnitt. Och att vi ses redan i nästa. Och till dess... Skål och allt gott!